Hej allihopa, idag så tänkte jag göra ett litet test. Jag fick en kommentar på min på den förra videon jag gjorde, att de ville jättegärna skulle prova Biltema, sådana här batteritestare, den billigare versionen. Och jag har fixat denna. Och jag tänkte som så här, att vi ska prova även rekondläget på CTEC-laddaren. För jag såg Mackans Garage video, hans senaste han la upp, där han testade och man kunde restaurera ett batteri. Det där testet var ju jättefarligt att utföra. Och jag tror han sa det själv också, va? Men det är väldigt farligt att göra som han gjorde där. För att dels för att det här batterivattnet då blir som en syra och fräter hål på kläderna. Och, eller kan fräta hål på kläderna. Och dels för att det blir vätgas när man tillsätter ström på vatten. Eller destillerat vatten, ja, vatten, vilket vatten som helst egentligen. Sätter du ström på det så blir det vätgas. Och vätgas är jätteexplosivt. Och det som händer är egentligen att om du har gjort en elektrolys någon gång, att du har haft en valja och stoppat ner ett föremål, ett rostigt föremål i vatten, och sen använt en gammal biladdare, så får du elektrolysfunktionen. Men du skapar också vätgas, för det kommer en ånga upp, eller en gas, och det är vätgas. Skulle du då har det ett garage exempel som inte är ventilerat och gasen kommer upp och sen tänder du en svets, då har du en jävla explosion. Så att, gör inte den testet hemma. Jag kan länka till videon här i den här uppe, men gör inte det hemma snälla, för det kan hända en olycka. Men jag tycker vi sätter fart med detta nu. Vi kommer börja med att vi testar på ett utvalt batteri här vi och ser hälsan med denna. Sen kör vi en rekond med rekondladdaren. Och sen gör vi ytterligare en mätning och ser om det har hänt någonting skillnad i procentuellt. Den här kan jag mäta i procent på hälsa också, om jag uppfattat det rätt. Den förra videon jag gjorde så använde jag denna. Den här. Och det var ju en följare skrev att det var en vanlig voltmätare med lampor på. Och det är faktiskt sant. Det är ungefär så som han sa. Däremot så är den jäkligt bra om man ska kolla, vad heter det, om generatorn laddar. Men den säger ingenting egentligen hur batteriet mår. Det säger bara om den är laddat eller inte laddat, men den säger inte hur batteriets hälsa är. Men det gör denna. Så vi sätter fart, så provar vi hälsan på ett av batterierna här med denna grunkan då, och ser om den här någonting har. Så, då har jag packat upp den här lilla mackapären och det var ingen bruksanvisning, men nu ska jag visa hur den fungerar, för det är nog så avancerat detta. Vi har minus här och vi har pluset där, då tänds ju den automatiskt här. Och sen då meny väljer vi då analys. Vill man då byta språk kan man göra det också. Men vi vill göra analys. Och den är ej monterad i fordon. Batteriet är löst. Är det ett EN-batteri detta? Ser vi här, det är ett EN. Och det är på 680 ampere. Så vi sätter då EN. Och här var amperen. Här är vi då 680. Och man klickar upp att här 680. Och enter. Så börjar den testa här nu. 12,10 volt. 7,1 ohm resistans. 32% kondition. 18% laddning. Bra ladda. Så den visar ju jättemycket här vi. Och den säger att batteriet är helt okej. Så att vi kan ju prova och se om vi kan få det. Och vi ska prova på det andra batteriet med, tänkte jag. För det här är bara att ladda upp detta, så kanske det blir jättebra sen då. Så vi testar på det andra batteriet som är där. Det svarta. Vi vill ju ha ett batteri som den säger att den ska ersätta. Och sen rekonda och se om det blir bra. Då har vi det svarta batteriet här. Och det är samma procedur igen.
som det var innan. Och då hamnar vi på samma igen här vid den andra. Exakt likadant. Analys. Enter. Det är ju monterat i fordon. Det är ett EN-batteri detta. Det står CCA-EN. Alltså Cold Cranking Amps EN. Så jag fattat det som. Så det måste vara ett EN. Och det är på 510 har jag för mig det stod. Ja, 510. Och då... Vänta. Nu kör vi testet på det svarta. Volt. 21% kondition. Laddning 98%. Eset. Jävla spänning här. Ja, men detta kan ju vara ganska intressant att prova på. Alltså, för laddningen är, enligt den här, så är laddningen 100%. Den är på 13,1, alltså 13,1, den är ju överladdad nästan kan man ju säga. Men vi provar att ladda upp det här batteriet med CTEC-laddaren så får vi se var vi hamnar. För det här måste ju ersättas tydligen, detta batteriet. Vi provar, för det är ju bara 21% kondition kvar av batteriet, så det är ganska intressant. Så vi provar att stoppa i CTEC-laddaren på det batteriet. Och sen då med CTEC-laddaren är det ju så att nu sätter vi klämmorna först, så är det med alla billaddare. Så klämmorna ska vara på först. Och sen sätter vi strömsladden. Och nu ska vi rekonda här. Rekondläget är redan föreställt, ser jag här. Och för att komma dit så får man trycka på mode. Och nu gör den här ett självtest. Och när han visar på 4 laddaren, då är den klar för att starta bilen. Och han har ju rätt mycket ström i, alltså han har rätt mycket spänning i sig just nu. I och med att han var på 13,1 volt. Så det är något fel på detta batteriet, det är inte redigt som det ska. Men jag tänkte, om vi då kör han, så när han har rekondat, så kommer han gå på alla stegen. Det gör han inte när han kör en vanlig laddning. Sen är det ju så att när man, det här rekondläget, det är ju ungefär samma sak som när Mackan gjorde sitt test. Man vill ju bli av med de här kristallerna som är på plattorna, på blyplattorna. För det samlas ju sådana kristaller på det när man, alltså när det blir djupt urladdat. Om det här funkar, det vet inte jag. Alltså, jag har provat det många gånger, men jag har aldrig gjort ett, alltså ett sånt här test innan på det. Med en sån här mackapär. Det har jag aldrig gjort. Däremot har jag mätt med multimeter. Och det här ska bli intressant att se om det här batteriet kan öka i procent. Jag tror inte det. Men man ska inte måla fan på vägen, ska man inte göra. Vi ska prova och se. Funkar det så funkar det. Funkar det inte så funkar det inte. Så det är bara att vänta och se. Ja, och nu har jag den laddat i cirka 1,5 timme. Och nu ska ni få se något jättekonstigt. För det här batteriet har stått sedan 2018 och inte laddats en enda gång. Och ändå visar han 13 volt. Över 13 volt till och med, tror jag det var. Och det är ju inte så, tror jag inte. Men ni ska få se att den har gått förbi första laddningsstadiet allaredan. Och den är inne på rekorden allaredan. Efter cirka 1 timme. Det beräkningen ska vara 12 timmar på det batteriet. Men ni ska få se. Vi ska kolla på den nu. Ja. Och nu som man tittar på laddan här, vi ser man att han har gått förbi. När han går förbi 4:an, då är den redo på start. Så gör den en analys. Den analysen där visar att han kan behålla den spänning den ger. Och sen är han inne på rekondläget. Det är det läget som väljs bort när du väljer vanlig laddning. Detta läget kan hålla på ett rätt bra tag. Typ 2 timmar eller något sånt kanske. När han har gått förbi detta nu så är batteriet fulladdat. Och sen när han står där och lyser grönt så gör han står i 10 dagar. Sen tappar han då spänningen.
Så gör han om proceduren en gång till och går tillbaka. Så den underhållsladdar sig själv. Den smartladdar, så han känner ju av detta själv. Men detta är oroväckande. Batteriet har stått sedan 2018. Jag har inte laddat detta batteri innan. Och den gör detta nu. Det innebär att någon cell är kass. Alternativt att det har blivit någon svavelbildning i batteriet, tror jag. Det är något som är fel där. Men vi låter den göra det här färdigt. Så får vi se vad vi får för resultat på mätaren. Jag kommer även visa med den Lidl-mätaren också. För den visade halv batteri när jag gjorde det förra videon. Men den har 13, över 13 volt. Och det är inte halvt. 12,7 är ett fullt 100% laddat batteri. Men 13, det är över detta. Det är överladdning, det är överladdat. Så, ja. Vi låter den jobba färdigt. Så vi ser vad vi har för någonting när vi gör nästa test. Kanske har blivit helt normalt då, det vet man ju inte. Men vi låter han göra detta färdigt och sen så, ja, gör vi nästa testmätning. Ja, och då har rekondläget slocknat och laddaren är färdig. Jag har pluggat ur laddaren och nu ska vi göra det här testet med den här mätaren och se om det blir någon skillnad. Dessutom ska vi prova att göra det med Lidl-mätaren och se om den visar någon skillnad från förra videon jag gjorde. För då visade den att det var halvt batteri och nu ska han ju visa det fullt batteri då. Men det lustiga är ju att det var 13,1 volt. Ja, det var något sånt i batteriet när det inte ens var laddat. Jag tycker det är jättelustigt, jag kan släppa det. Men nu gör vi ett nytt test. Ska få se om om här rekonden hjälpte någonting. Om det blir någon skillnad, det vet vi inte, vi får se. Och så, nu har jag laddaren urkopplad som jag sa innan. Och då kan man ta väck polerna. Det är likadant som när du sätter dit polerna. Gör det innan du sätter på strömmen. För annars kan det bli gnister och grejer och det är inte så roligt. Så att, ja. CTEC-laddaren är faktiskt fantastisk. Det är en bra laddare. En väldigt bra laddare. Då så gör vi att vi låter batteriet vila lite. Direkt efter laddningen här. Det är inte så bra att göra mätningen direkt efter. Så vi låter det vila ett litet tag. Ja, och då har jag plockat fram denna med. Så jag tänkte att vi ska prova att mäta med Lidl-laddaren. Eller Lidl-laddaren. Lidl-testaren först. Och se om den visar fullt batteri. Det kan vara ganska intressant. För att det gjorde den inte förra gången. Så vi testar det. Och nu kan man ju se här vid att han visar faktiskt full laddat batteri. Och även charging funktion. Det är lite lustigt för han laddar ju inte nu. Det är något som inte stämmer med detta batteriet. Det är någonting som är fel. Men den här visar fullt laddat. Det gjorde han inte innan. Det är också lustigt att det kan vara så. Det är jäkligt lustigt detta. Så då pluggar vi in den andra nu och testar. Då så. Då kör vi med denna. Och det är ju egentligen samma procedur som vi gjorde förra gången. Han tänder igång här vi. Här ska vi se. Analys. Han är inte monterad i fordon. Ej monterad i fordon. Och sen då enter. Nu ska vi se här. Det var ett EM-batteri. Stämmer. Och det var 510. Den skulle stå på. Och det här är nog cranking amps detta. Cold cranking amps. Som de mäter här. Den menar klassen här. Om ni inte visste det så är det. Ja, det måste vara cold cranking amps heter det. På engelska. Nu kör vi testet. Ska vi se vad han säger.
Nu är det 13,12 volt. Och konditionen är 25%. Laddning 98%. Eset. Så det blir ingen skillnad så sett. Men så gå tillbaka och kolla vad konditionen var innan. Innan vi gjorde den här rekonden. För det kommer jag inte ihåg. Jag får kolla på videon. Men jag tror det var typ samma. Jag ska kolla det. Vi går tillbaka och kollar det i videon. Och då har vi gjort testet. Och jag går tillbaka och kollar det på videon. Och det blev faktiskt bättre efter man har rekondat den. För den var på 21% när vi gjorde första testet med denna. Och han var på 25% nu när efter rekonden. Så det blev en viss förbättring. Hade man kanske gjort så att man hade kört den proceduren flera gånger, så kanske det hade kunnat bli riktigt, riktigt bra. Den här produkten är kanonbra. Nu gör verkligen sitt jobb. Det finns inget fel på denna. Den visar allting som jag vill veta på ett batteri. Och det är ingenting att klaga på. Sen är det som jag sa innan, Mackan hade ju en annan typ av sån här. Och hans visade replace, stod det på engelska. Jag vet inte om han kan ändra språk, det kanske han kan på den också. Men den här är på svenska. Och det tycker jag är kalas. Det är riktigt, riktigt bra. Tycker ni om den här videon så glöm inte prenumerera och glöm inte tumme upp, så ses snart igen. Hej då!